I den anglosaxiska världen skulle man kunna säga att liberal arts är en tradition som har funnits väldigt länge och är väldigt stor. I USA till exempel kan man gå liberal arts college på ett eller flera år. Och sen har man en gedigen utbildning som du blir tränad i att tänka kritiskt och att utveckla dig både muntligt och skriftligt för att sedan gå vidare i techbranschen till exempel eller mediesektorn. Om man vill plugga en humanistisk utbildning men känner sig osäker på vilken inriktning man vill gå efter, då skulle jag vilja säga att den här utbildningen är oerhört bra. För den ger kärnområden i många olika infallsvinklar.